escrutando al universo. Sin un rumbo en mis zapatos. Då är jag i tangotakternas land, i Argentina och huvudstaden Buenos Aires. Jag står på världens bredaste gata, den 14 filer breda 9 juli-avenyn. Och längre fram står den stora obelisken på Plaza de la Repubblica. Obelisken är 67 meter hög och uppfördes 1936 för att fira stadens 400-årsdag då den grundades. Buenos Aires anlades år 1536 av spanjoren Mendoza. Obelisken står mitt på Revolutionstorget och det var här som Argentinas flagga vajade för första gången. Området är en mötesplats för olika aktiviteter och evenemang. Platsen är också en träffpunkt för fotbolls- och idrottsintresserade att samlas efter deras favoritlag vunnit. Torgets nuvarande storlek kom till 1962. Buenos Aires har cirka 12 miljoner invånare med förstäderna och Argentina har totalt 40 miljoner invånare. Escondido en un abrazo. Escrutando al universo. Sin un rumbo en mis zapatos. Sin un rumbo aquí en mis versos. Camino hacia el sin rumbo. En kopp kaffe kostar ungefär som hemma och att äta här kostar lite mer än i Sverige. Valutan är argentinska pesos och 100 pesos är 170 kronor. Tangon hör man överallt och den populäraste är nog den lite poppigare så kallade elektrontangon. Argentina blev självständig från Spanien år 1816 och är det näst största landet i Sydamerika. Landet gränsar mot bergskedjan Anderna och Chile i väst och Atlanten i öster. Och i norr till Paraguay, Bolivia, Brasilien och Uruguay. Argentina är långt, cirka 410 mil från norr till söder och drygt 100 mil bred på det bredaste stället. Och Buenos Aires ligger i nordöstra Argentina i Rio de la Platas flodmynning. Landet har Sydamerikas näst största BNP mätt i köpkraft efter Brasilien. Namnet Argentina kommer från latinska och betyder silver. Det här är shoppinggatan Calle Florida som är en gågata och går längs hela stadsdelen mellan hamnen och Revolutionstorget. Här finns alla möjliga hantverkare och här är livat och här pågår alltid något på gatorna. Allt det här tillverkas i järntråd i olika färger. Man förvånas lite av att man ser så mycket feta människor här. Här på Calle Floridas förekommer uppträdanden av alla de slag. I Argentina äter man parillas som är grillat kött med potatis eller pommes frites. Vamos Suecia, viva Argentina. Saludos a todos, gracias.
De här killarna utför akrobatiska övningar på gatan vid rödljusstoppen för att tjäna en slant. Man kan se tangoshower och gå på tangobarer för att dansa tango. Bor man lite utanför centrum bor man för cirka 400 kronor per natt. Då är jag nere på Plaza de Mayo och runt torget finns flera av stadens historiska landmärken, som det gamla stadshuset, presidentpalatset och en katedral. Det här är Katedral Metropolitana. Generalen San Martin finns begravd här i ett mausoleum. Katedralen har byggts om flera gånger sedan dess enkla ursprung på 1700-talet. Statyer, inredning och altaren är från 1800-talet. Predikstolarna är från 1790 och orgeln med mer än 3500 tuber är från 1871 och tillverkad i Tyskland. Här erbjuds regelbundet gratis orgelkonserter. Den dominerande kyrkan är den romersk-katolska, men som saknar egentligt inflytande över samhället. José de San Martin var general och den främste ledaren för den södra delen av Sydamerikas kamp för självständighet från Spanien. Torget har varit i fokus under hela Argentinas historia och torget är döpt efter majrevolutionen 1810 som blev vändpunkten för självständigheten. Här har presidenter avsatts och tillsatts. Mitt på torget står majmonumentet som byggdes 1811 som minne till självständigheten. 1945 tvingade massdemonstrationer på torget fram frisläppandet av fängslade Juan Domingo Perón, som senare blev president i Argentina. Den rosa byggnaden är Casa Rosada, som betyder rosa huset, och är den argentinska presidentens palats. Byggnaden är sammansättningen av två tidigare byggnader. Den ena var ett postkontor och stod klart 1878. Byggnaden är ritad av den svensk-argentinska arkitekten Carl August Kihlberg och den andra byggnaden av Henrik Åberg och var från början deras riksdagshus. Eva Perón avled i palatset 1952. Hon var president Juan Peróns andra hustru. Landets flagga härstammar från 1812 och hissades för första gången i Buenos Aires den 23 augusti 1812. Norr om Majtorget ligger hamnen Puerto Madero med fashionabla restauranger, kontorshus och exklusiva bostadshus. Det mesta har uppförts kring gamla renoverade hamnmagasiner. De första etapperna blev klara i början av 90-talet. In till hamnområdet är det mycket tung trafik. Här ser man faktiskt Volkswagen lastbilar. Här på Calle, Florida är det alltid livat och Buenos Aires är faktiskt en trevlig stad och sägs vara en av världens säkraste och tryggaste städer. Stadens mest berömda fotbollslag spelar i svenska färger. När klubben skulle välja färger till sina nya dräkter 1907 kunde man inte enas utan bestämde att ta färgerna efter den första båten som ankom nästföljande dag till Buenos Aires, vilket var en svensk båt.
I Buenos Aires finns mycket gasstenar som kommer från stenbrott utanför Göteborg. Då det användes som barlast på segelbåtarna början av 1900-talet, då det fraktade skinn och hudar till Europa. Evert Taube har sjungit om det brokiga livet i stadens hamnkvarter i visan om Fritiof Anderssons äventyr. Och än en dag går mot sitt slut. Och dagarna de går fort då man är i farten hela tiden. Här finns många parker och en del väldigt stora. I stadsdelen Recoleta ligger den kända kyrkogården La Recoleta. Idag är kyrkogården en stor turistattraktion som öppnades för allmänheten 1822. Kyrkogården har varit en för prästerskapet enskild kyrkogård sedan mitten 1700-talet. Gården utmärker sig för det fina skulpturarbete som pryder gravar och mausoleer. Många av Argentinas stora personligheter inom politik, ekonomi och kultur ligger begravda här. Även Eva Perón ligger här begravd i ett familjemausoleum. I kontrast till kyrkogården ligger runt La Recoleta flera exklusiva hotell, många av de mest etablerade restaurangerna och kaféerna. Amigo. Good morning, teacher. Good morning. Viva Argentina! Y vamos a hacer lo que podemos, no queda otra. Nästa dag är jag på väg till hamnen för en båttur. Efter incheckningen och passkontrollen går vi ombord på rederiet Buquebus färja. Vi lämnar floden Rio de la Platas mynning som betyder silverfloden. Båtturen tar cirka 3 timmar och då anländer vi då Uruguay och staden Colonia. Sen är det bara att ta en taxi till hotellet. Det var då inte långt, högst 1 kilometer. Buenos días Uruguay. Pablo. Och här ska jag bo i natt. Uruguay är ett litet land med cirka 3,3 miljoner invånare. Är från norr till söder cirka 43 mil och från väst till öst cirka 47 mil. Landet gränsar bara till Brasilien i norr och Argentina i väst och söder. Nu är det dags för en kopp cappuccino och folket kollar och tror inte jag är klok som filmar kaffekoppen och valutan. Valutan här är peso och 100 uruguayska pesos är 35 kronor. Colonia är landets äldsta stad och är en historisk stad som bevarar sina gamla koloniala byggnader. Colonia har totalt 21 000 invånare och huvudstaden Montevideo har 1,3 miljoner invånare. Det är otroligt lugnt och tyst här. Det enda man hör är vinden. Colonia grundades av portugiserna år 1680. Uruguay koloniserades under 1600-talet och har varit under både Spanien och Portugal och även under Brasilien. Uruguay blev självständig från Brasilien år 1828. Landet har styrts av militärjuntan på 1900-talet och juntan avgick först år 1985. Här hittar jag en häftig restaurang för att inta lunchen.
Butikerna är mycket små, de säljer för det mesta hantverk. Landet är en republik och presidenten är både statschef och regeringschef och väljs i en direktomröstning var 5:e år. Presidenten utser 30 ministrar för att leda statliga departement. Den vita fyren är också från 1700-talet. Pjäserna är vanliga petflaskor som målas och fylls med vatten. Flaggan består av 9 ränder längs färgväxlingarna som representerar landets 9 departement. I Uruguay är man spansktalande och 66% av folket är katoliker. Protestanter utgör 2% och 31% är av annan religion eller icke-troende. Även ruinerna från muren är från 1700-talet. Det är inte bara husen som är gamla, här finns även gamla bilar. Här har vi kyrkan som även den är från 1700-talet. Det här är stadshuset och framför byggnaden står statyn på Artigas som är en nationell hjälte som kämpade för landets frigörelse. I landet finns även en stad som heter Artigas vid norra gränsen till Brasilien. Nu ska jag testa en rätt som är stekt ägg och skinka med pommes frites. Och idag regnar det för första gången på den här resan. Och regnet håller i sig och nu regnar det rejält. Tillbaks på hamnterminalen. I de här länderna dricker man en teliknande blandning som mer smakade tobak än te. Now you are the movie star. That is the backlight from there. I must go like this. Man häller hett vatten genom blandningen och suger drycken med sugröret från botten. Gracias. Tar man snabbbåten är man över på 1 timme. Det går flera båtar per dag, både till Colonia och huvudstaden Montevideo. Tillbaks i fartfyllda Buenos Aires som känns så här efter lugna Colonia. Hola. Hello. Hallå, ¿cómo anda? Och på kvällen tar jag mig till flygplatsen igen. Resan går västerut och flyget tar cirka 2 timmar. Och 2:30 på natten är jag då i Santiago de Chile. Hello, viva Chile. Hola. Hola. ¿De dónde eres tú? Suecia. Suecia. ¿Cuánto tiempo llevas viajando? Då är jag i Chiles huvudstad Santiago som har 5,7 miljoner invånare. Totalt har Chile 16 miljoner invånare. Och i Santiago ser man snöklädda berg som är Anderna. Själva stan ligger i en dal på 520 meters höjd. Här är betydligt varmare än det var i Buenos Aires. Här är 28 grader just nu och det är försommar nu. November motsvarar maj hos oss. Bergens närvaro ger stan problem med luftföroreningar. Då stan ligger emellan bergskedjan Anderna får staden inte tillräckligt med vind. Man inför trafikrestriktioner under vintern i juni och juli då det är som värst. I Chiles flagga representerar stjärnan framsteg och ära. Blått symboliserar himlen och Stilla havet. Vitt står för de snöklädda Anderna.
och rött för blodet som offras för självständigheten. Mercado Central är idag en populär restaurang med små butiker. Här säljs även färsk fisk. Byggnaden är från 1872 och var menat att bli en utställningshall för lokala hantverkare och artister. Men istället blev en marknads- och saluhall. Här serveras i huvudsak fiskrätter, men man hittar några bra kötträtter också. Det finns 2 parallella gågator som båda leder till varsin ände av torget. Framme vid torget Plaza de Armas, som är hjärtat i Santiago. Här händer det alltid något. Här har vi katedralen Metropolitana, kallas även för Katedral de Santiago, och upptar nästan ett helt kvarter. Katedralen började byggas 1748 och stod färdig 1780, som är den 5:e katedralen på området. Katedralen har skadats flera gånger av jordbävningar och är ombyggd flera gånger. I katedralen pågår även nu restaureringsarbeten. Det är en italiensk arkitekt som gett byggnaden dess nyklassiska barockfasad. På torget finns även Nationella historiska museet. Här har vi Santiagos grundare Pedro de Valdivia sittande på hästen. Folk samlas alltid på torget och här händer alltid något. Correo Central är från 1715 och är efter ombyggnaden 1902 ett museum. Den var från början ett palats för de styrande i Chile. Byggnaden stod färdig 1715. Sedan 1820 var den ett presidentslott. Valutan är även här pesos och 1000 chilenska pesos är 15 svenska kronor. Vad är trevligare än att sitta på en uteservering med en kopp cappuccino eller en kall chilensk escudo? Ja, här finns alla möjliga tjommar. Det går ju även att tjäna en slant med hemmagjorda instrument.
Palacio de la Moneda, eller La Moneda som den kallas dagligen, är presidentens palats och även säte för några av landets ministerier. Namnet Moneda betyder mynt och La Moneda var en kolonialmynt. Även denna byggnad var designad av en italiensk arkitekt och bygget startade 1784 och öppnades 1805. Som namnet förtäljer tillverkade man mynten här från år 1814 till 1929. Har man tur kan man beskåda vaktbyte som genomförs varannan dag. På andra sidan av palatset finns fontäner och bassänger. Byggnaden var den officiella presidentpalatset mellan åren 1846 till 1958. Byggnaden skadades svårt under statskuppen 73 när Pinochets trupper attackerade och bombade palatset tills dåvarande presidenten Allende begick självmord i palatset. Efter reparationerna blev palatset återigen presidentens högkvarter. Man har ett enormt bussnät, bussarna går i rader och väldigt tätt. Chile gränsar mot Stilla havet i väst och bergskedjan Anderna i öst mot argentinska gränsen. I norr mot Peru och Bolivia. Landet är cirka 410 mil från norr till söder och endast 13 mil bred. Här bor jag nästan granne med Mercado Central och 10 minuters gångväg till Plaza de Armas. Tillbaks till Plaza de Armas för att se vad som pågår här, och ikväll har en religiös grupp sångkväll. Ut på promenad igen, andra går ut med hunden och jag går ut med kameran. Och det blir nog några kilometer idag också. Gracias. Now you are movie star. Movie star, yes. Corazón descarcha, se fue de la estancia, fría la mirada. Den här gossen uppträder under stoppen och hoppas att folket i fordonet gillar det. Ja, det gör de för han får en slant. A quien más quería, la hija del patrón, niña tan bonita como las estrellas, solo en los jardines se puede. Museet Bellas Artes är från 1880 och är den äldsta museet i Sydamerika. Den är också en av de största i Sydamerika. Byggnaden är ritad av fransk-chilensk arkitekt. Dess nuvarande namn fick museet 1910. Idag är museet stängt och jag fortsätter till ett av Santiagos mest kända sevärdheter. Nästan mitt i stan på en kulle ser vi då Santa Lucia-kullen. Cerro Santa Lucia och Cerro betyder kulle och det här är den norra ingången. Namnet kommer från den dag då stadens grundare Pedro de Valdivia erövrade kullen den 13 december år 1541 som är Santa Lucia-dagen. Man har restaurerat byggnaden och anlagt en vacker park med träd, blommor och fontäner. Hello, mamma. Hello. Viva Chile. Viva Chile. Står han då grundaren Pedro och på monumentet står ett stycke av den text exakt som han skickade till kejsaren Carlos V för att beskriva det nya landet man erövrat. Det här är fortet, Fort Hidalgo, som byggdes på kullens topp år 1820 som ett försvarsfort. Trapporna leder upp till fortet varifrån man har en fin utsikt över staden. Kullen användes vid den tiden som utsiktsplats. Ena sidan av sluttningen användes som begravningsplats för oliktänkande människor som vägrade följa den gemensamma läran. Från toppen har man utsikt över stan och Andernas snötäckta berg.
År 1872 beslutade man att genomföra en förändring av staden och därmed startade man byggandet av anläggningen på kullen. Tidigare sköt man varje dag klockan 12 ett kanonskott på kullen, men på grund av bullret har man upphört med det. I södra änden av parken finns även en kyrka. Och fortsätter man nedför vid kyrkan kommer man till terrassen i södra ingången. Några trappsteg längre nedför kommer man till Fontän Neptuno-terrassen med vackra fontäner. Tillbaks i Plaza de Armas för en kall escudo. Gruvarbetarna är populära här efter att de räddade från 600 meters djup, och det var ju här i Chile det hände. Här händer det alltid något och det är händelserikt. Damen kom fram och sa hej, jag jobbar nu. Då frågade jag var har du hammaren eller skruvmejseln då? Hon svarade don't you understand. Nästa morgon tar jag taxin ut till flygplatsen för att fortsätta mot nya mål. När vi lämnar Chiles fastland fortsätter resan rakt västerut. Och efter drygt 5 timmars flygning anländer vi då ön som ligger 380 mil från Chile. Landningsbanan når från ena änden till den andra änden utav ön. Jag befinner mig nu på Rapa Nui, eller mer känd som Påskön, i Polynesien. Och då blir det en polynesisk mottagande på flygplatsen.